Hur känns kroppen efter matchen igår? Jo, bättre än förväntat tycker jag. Eftersom man fick kramp så trodde man skulle känna av den lite. Men det känns helt okej. Okay, och lite små skavanker som allt efter match och sådär. Men helt okej. Okay. Du är nästan den som var mest kritisk när vi snackade med dig efter matchen och sa att det var klassskillnad. Medan de andra tyckte att Sverige gjorde en ganska god och stabil insats. När du har fått lite perspektiv på det, hur ser du på det som ni utförde det? Alltså jag håller fast vid att det var klassskillnad. Det kan man inte säga någonting. De är klart bättre. Men jag tycker ändå efter förutsättningar så gör vi det helt okej. Okay och att vi kämpar på och gör där vi kan. Så det är väl så jag känner nu med. Så det, jag tycker ändå vi ska vara nöjda med den insatsen vi gör. Du hade ju ett jätteläge där första halvlek. Var på väg att rycka loss. Och i en vanlig match, en tävlingsmatch, skulle det varit frilägesutvisning där. Eller vad säger du? De hade nog inte katt mig ändå, tror jag. De är lite rappare än mig, men det kan ju diskuteras lite, absolut. Du kom i bra fart, de var felvända, ja. Du var rättvänd. Jo, man fick upp farten lite och hade väl kanske blivit lite farligt om man kom förbi där, men det blev frispark och guldkort. När det gäller den fysiska statusen på spelarna i Elfenbenskusten och Sverige, hur mycket skiljer det sig där om man tar bort bara rena fotbollskunnandet? Men man ser att alla deras spelare är ju snabba och starka och vissa är ju verkligen grymt snabba och sådär. Så det skiljer ju lite ofta de länderna från Afrika och de här, de är ju verkligen snabba och starka och så har de bra teknik också och då blir det svårt. Så det är klart att det skiljer mycket och nu har vi ganska ungt lag här också så då kanske det skiljer lite extra mycket. Hur mycket viktigare blir det inom toppfotbollen att vara superfit i alla delar? Både ha styrkan och snabbheten och musklerna och tyngden? Jo, viktigare och viktigare tror jag. Alltså, det finns ingen som knappt kan springa som når högsta nivån eller som är hur tunn som helst. Men jag tror ändå att om man kollar på några som inte är så jättestarka och kanske några som inte är jättesnabba så kompenserar de ändå med huvudet och är smarta på planen och touch. Det blir viktigare och viktigare men man ser ändå att det är ganska många som klarar sig som inte är kanske jättesnabba. Något du jobbar på? Lägga på det? Ja, alltså jag vet att jag kommer inte bli den här som är jättestark i närkampen. Så då får jag kompensera med och vara smartare och även flytta bollen och jobba med min touch bättre. Så är det väl man tänker lite. Sen är det väl en liten balansgång där mellan lägga på sig muskler vilket gör att man blir tyngre och kanske tappar i snabbhet. Mm, ja, men det är ju viktigt och man kan ju ligga och köra bänkpress så mycket som helst men man måste ändå ha den här liksom, accelerationen och power i sina löp så att man kommer iväg i situationer och sånt. Och det är absolut någonting jag tänker på som du säger att man vill lägga på sig lite men som sagt hålla sin kvickhet och så.